press the button. 40 personer. Shit. Det är en mördarhiss. Oh. Gigantiskt. Väldigt fräsch luktar också. Helvete vad de... Fresh. Finns det de mer hissar nere? Nu har vi dem igen. Nu, lyssna här. Nej. Det går inte bra. Det går inte bra heller. Nej. Oh, det är en trekant. Shit, vilken gigantisk hiss.